här var fan riktigt krångligt, men... Nej, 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 nej! Nu, nej, nej! Åh, vad nära det var! Men, allvarligt! Men, vad nära jag hela tiden! Nej, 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 nej! Åh! Du-du-du-du-du-du! Nej, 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 hit, ner, hit i källaren. Nu ska vi ner. Jag har för mig att det var... Åh, men fan, ni kommer inte hoppa här ens. Okej, jag vill inte ner dit. Nu ska vi skynda. Och så vara försiktig, så vi inte ramlar ner i underdelen. Den var typ omöjlig att klara av, tror jag. Så där med, fan. Jo, jag såg ju att jag fått typ en miljon gratulations... Nej, inte en miljon, men massa gratulationer och massa med prenumeranter och massa med emojis och sjuhelsike massa frågor. Herregud, människa, vad håller ni på med? Det blir inte bara en video det här. Det blir ju två eller tre med svara på frågor, tror jag. Det är askul. Ja, det ska bli så jäkla roligt att svara på era frågor. Det är så många också. Många och roliga frågor. Så det här blir skojigt. Det blir riktigt skojigt. Så att nej, jag ska sätta mig och spela in en video med det till helgen. Så där, se där. Nu tänker jag spara här, så inte jag... Ja, det där kan jag nog vara med. What? Det där var fan bland det sjukaste jag varit med om. Fasikens gnag. Mojs. Men förbaskat vad krångligt det ska vara då. Nej! Nej! Det där var nog... hade varit perfekt. Så där är ju perfekt om det kommer. Ah, det där är ju sinnessjukt jobbigt. Men upp! Det här är ju... Han har förstört hoppet där på något sätt. Nej, det kanske han inte har. Det är bara jag som... Svin. Oh my freaking god. Kom igen. Där sparar vi. Nej, det var inte riktigt meningen. Fy fan, säger jag bara. Jag måste ju få upp ett riktigt hopp här. Åh, fan vad svårt! Varför kan jag inte hoppa där? Ser ni vilket jävla töntigt minihopp jag får till där i början alltid? Men... Kolla nu. Kolla, jag kan inte hoppa där. Han har gjort någonting för att sabba hoppet i början. Jävla svin! Oj, vilket jävla svin! Jag låter nästan helt förkrossad. Det går ju fan inte! Men hur i helvete då? Alltså, varför var de tvungen att sabba hoppet för? Det är helt jävla onödigt. Sparar jag där, för det går ju tydligen inte att ta sig upp dit utan att dö. Ah, fan, var det verkligen nödvändigt att sabba hoppen, eller? Ah. Alltså, går han in i väggen, jävla... Hammerboom! Okej, är jag säker här? Är jag säker här? Ja, det är jag tydligen. Fan, för tidigt.
Jag måste ju något sätt kunna lösa det där utan att dö. Alltså hoppet sabbat där. Jag sur jag blir. Nej, det där är uppenbarligen ingen bra idé. Är det slutet för Kalabahue? Ja, de är det. Fan! Det där är så jävla onödigt att han sabbar hoppet. Jag fattar inte varför det ska vara en idé. Vi gör en backup här. Fan. Men hur fan ska jag komma upp då om lite... Åh... Oh. Men allvarligt, det här är sinnessjukt. Och så synkar det inte i det här eldspottningen. Men hur fan ska jag komma upp? Herregud. Tänk om jag inte hade... Det där går ju att klara i alla fall. Va? Ja, han måste ha sänkt upp en hammare precis i samma stund. Fan, jag glömmer bort att just potta eld. En, två. Det här är ju svåraste nivån hittills. Utan lides like! Jag tror Genève-kommissionen var mot sånt här. Fan. Ja. Kolla här. Spot. Fan, det där går ju att fixa. Okej, ska det inte komma några typ hoppande hopp i små gäng här? Okej, snälla. Ja! 8 minuter. Oh shit. Nej, det där var ingenting jag vill göra om. Tårar i ögonen till och med. Nu kör jag en stjärna för att göra det enklare. Så där. Ingenting i de här lådorna. Det kan ni ju få vara snälla. Hepp. Jag fick en stjärna, tack. Generöst. Ui. Spara. Vi provar väl först. Vänta lite, 5-3. Det här är ju en mardröm. Sparar vi där. Han dansade på kanten, Mario. Det här blir bara värre och värre hela tiden här. Tack. Wow. Vad är det som låter? Tornado! Oj. Jag känns som att jag vill ha eld här. Förstår ni vad jag tänker? Det är en sån där sko. Den undrar för jag behöver den. Aj. Eld. Nu ska jag göra det här igen också. Det glömde jag bort nästan. Åh, men...
Angusburgare. Ja. Så där, det var den faran av. Nej, vänta, vad gör du? Varför laddar jag det förresten? Jag vet inte. Ah. Men Anus. Det är fan bland det värsta jag varit med om. I Mario-väg. De här nivåerna hittills i nära världen. Fan vad det låter jobbigt här. Oj, tid.